Jag ska beskriva med ord och med en formel det samband som visas i den här värdetabellen. Och Då ser vi när x är 1, 2, 3, 4, 5, så är y 4, 7, 10, 13, 16. Så Om vi börjar titta på ökning så har vi plus 3, plus 3, plus 3, plus 3. Plus 3. Så här så får vi det att när x värdet ökar ett steg så ökar y värdet med tre steg. Och så sen det jag skulle vilja veta också det var skärningen med y axeln låg. Alltså när x är lika med noll. Och då skriver jag den bara här ovanför. Om jag har en ökning här med tre hela tiden när x värdet ökar med plus ett. Så där, från två till tre är det också ökning plus ett. Så då kan vi tänka oss när jag har ökning från 0 till 1 så måste det också vara en ökning på x-värdet med 1. Och då ska y-värdet här öka med 3. Och resultatet ska bli 4. Så vad ska jag ha här? Jo, det är 1 här. Så om jag ska skriva det här med ord så är det så här att y-värdet är 3 gånger vad X-värdet är för jag har ju då 1. 3 gånger 1 är 3 plus 1 det är 4. Jag har 2 här. 2 gånger 3 det är 6 plus 1 det blir 7. 3 gånger 3 det blir 9 plus 1 är 10. Så y-värdet är 3 gånger x-värdet plus 1. Sådär. Och formel, och Oftast är det lättast att se det här med en formel. Så K-värdet här, ökningen är 3. Så 3 x plus 1. Sådär. Och många tycker troligen att det är enklast att plocka fram den här formeln först och sen skriva med ord vad den här betyder. Men man kan lika gärna göra tvärtom.